Ja, det var vårt tredje kvartal. Vi hade en omsättning på 111 miljoner kronor med ett resultat före skatt på 0,5 miljon. När man tittar på resultatet så ska man vara medveten om att det har belastats med 5 miljoner kronor före skatt avseende negativ värdeförändring på valuta och räntederivat. Vi har etablerat 11 vindkraftverk under perioden, allihop på Västgötaslätten. Tre av dem har överlämnats till kund, till Wallenstam, medan åtta av dem då har övergått till färdigvarulager som och ingår i elproduktionen. Ja, vi har precis tagit i drift vindkraftsparken Ramsnäs i Laxå kommun. Den består av sju vindkraftverk och det är den första av de fyra parker som vi etablerar under året som ingår i det avtal om elförsäljning till Google som vi har tecknat. Och den här parken har alltså tagits i drift bara 7 månader efter det att vi upphandlade vindkraftverken och entreprenaderna. Så att det har gått mycket snabbt och mycket smidigt. Vi kommer också under det innevarande fjärde kvartalet att färdigställa nästa vindkraftpark av de här fyra som är parken Alred, som är våra första Vestas V112 vindkraftverk som vi bygger. Vi har även under förutsättning av lagakraftvunnet ackord och godkännande av övriga aktieägare för en nyemission så kommer vi att göra en mindre investering i projektutvecklaren Triventus. Och anledningen till att vi gör det är att vi ser att delar av deras projektportfölj är intressant. De har projekt i Sverige och i Finland och vi ser att vi med vår långa kompetens och erfarenhet kan ta en aktiv del och utveckla flera av de projekten till att bli realiserade. Ja, vi har precis investerat i två mindre projekt och startat upp ett bolag i Finland. De här projekten som vi nu förvärvar är i tidiga faser. Och vi ser en möjlighet för Eolus med vår långa erfarenhet att utveckla goda projekt i Finland. Finland är ju en marknad nära oss. Den ingår i Nordpolområdet. Det är ett euroland och många av våra kunder har intresse av att investera i Finland. Och till en ganska stor del så är det också intressant på grund av det stödsystemet för vindkraft som man har i Finland som innebär ett feed-in-system med ett fast pris per producerad megawattimme. Den finska marknaden är fragmenterad och den är klart mindre utvecklad än den svenska marknaden. Så att vi ser goda möjligheter att bidra till den utvecklingen på den marknaden. Den påverkar oss på många sätt. Den direkta effekten är ju naturligtvis lägre marknadsräntor som gör investeringar i vindkraft attraktivare för många av våra slutkunder när de jämför alternativen. Det har också en positiv effekt på elpriset eftersom det sätts i euro på Nordpol och så kronförsvagningen gör ju att elpriset omräknat till svenska kronor ökar. På den negativa sidan för oss så är det ju att
inköpen av vindkraftverk till stor del sker i euro. Så att om vi inte lyckas pressa priserna i euro för inköp av verk motsvarande så kommer verk att bli dyrare för oss att köpa. Men det pågår en ständig teknikutveckling när det gäller vindkraftverk och som pressar priserna. Så att vi ser goda möjligheter att hålla nere kostnaderna trots den försvagade kronan.